Ja, hej alla Linajoki-följare. Det här är från Linajoki och idag så befinner jag mig i Nålajärvi korsning och idag så har vi fått en väldigt stor ära här i Gällivare. Vi har fått träffa på munkar från Thailand här. Så här har vi då, your name? Yeah, my name is Kamran. Kamran. And My name is Mahadamrong. Mahadamrong. So you are here in Gällivare. Have you traveled around all Sweden around or from Europe up? So Europe and second time. The first time last year. Joo. Chichili to Netherlands. Joo. 3 months, right? Yeah. That's it. Last year. This year, start Netherlands to Norway. Yeah. Yeah, 3 months. 3 months. But this is a very big honor that you a real monk. I have never seen a monk in my whole life, so it's a very big honor for me that you are here. Never seen a monk? No, never. Never. This is the first time. So You go, welcome to Thailand. A lot of the monk. I have never seen it. Also, it's the first time. I a lot of travel them. there. I want to go look Right. at the lake and I see monks. So it's very big honor. So Okay, I have to go. yes, thank you very Bye-bye. much. Thank you. You're welcome. Bye bye. So you see this big moose here. So we can see the big moose. So thank you very much that you come to Gällivare. I put my hand and do Thank you. like this. Have a good day. Yeah, and like that. Sawadee, sawadee. Yeah. Thank you very much. Yep. Bye bye. Ja, där ser ni alla Linajoki-följare. Man får träffa på allt möjligt här i Gällivare. Och jag trodde inte mina ögon idag att när jag kommer här i Nålajärvi korsningen, vi har fått munkar i Gällivare. De är här på visit. Och så de är här på besök exempelvis. Och jag vet inte vad jag ska säga, men jag är väldigt paff här. Så att det var en stor ära att de skulle komma hit till Gällivare. Så tack alla munkar här. Och det här är från Linajoki YouTube här i Gällivare. Vi får höras här. Glöm inte bort och tryck på knappen prenumerera. Hej.